Välkommen till grillbloggen. Vi är på Spåga Gafa 2019-mässan. Det är världens största trädgårdsmässa. Och självklart så finns det grillar här också. Och vi kommer att gå in här och titta på de nyheterna från GMG. Pellets-tillverkare från USA som finns på den svenska marknaden. Men före dess så kan du gå in på grillskolan.se och lära dig allt du behöver veta för att bli en grillmästare. Och självklart så kommer vi ha pelletsgrill där också. Så gå in där, så registrera dig så får du se lite demofilmer och du kan också betala för att gå utbildningen där du blir en grillmästare genom att sitta i soffan och titta på filmer. Men nu går vi in och kollar nyheter. Vissa kanske säger äntligen när jag säger det här. Ja, de som känner till GMG, som står för Green Mountain Grills. Serien Jim Bowie. Jag har alltid funderat igen vart de här namnen kommer ifrån. Och jag har precis hört det från Jason här, en nära vän till Johan Magnusson från Scottsdale. Bild på den jättehärliga mannen här. Jim Bowie och de andra namnen som jag inte kommer ihåg just nu, det är då de här som red i USA, nu pratar vi om ett par hundra år sedan, när de liksom, då var de som var de första som intog västern. Enligt honom i alla fall, jag har ingen aning. Men Jim Bowie, tillbaks till grillrelaterade ämnet. Det är ju så här att det är 6 år sedan som vi har då en uppdaterad version. Äntligen, säger vissa, men vilket jobb de har lagt ner på den här. Jag har en fusklapp. Det är så mycket jag pratar om här. De har gjort allting nytt om man jämför med den gamla modellen. Så över på den här sidan då, så har vi då en pellets behållare som rymmer 9,5 kilo. Vi har 2 stycken prober. De har helt nytt wifi-system. Och de har en kapsylöppnare. Jätteviktigt. Och den stora nyheten när det gäller själva tändsystemet och liknande, det är att vi kör då 12 volt. Då kan man säga så här, men vad är det för skillnad på 12 volt och 110 eller 230 som vi kör då i Europa? Jo, det är att det är mycket säkrare. Så att allting är då på 12 volt så att man då kan då köra med ett bilbatteri eller man kan köra med ett battery pack som vi har en bild här, typ det här. Så att du kan, ja, man skulle nästan kunna använda det här som en picknickgrill. Ja, kanske lite överdrivet. Men i USA skulle man bara lyfta upp den här på flaket och så åka ut. Och så tar fram batteripacket så kan man köra. Men det de också säger då, att motorerna här till pelletsmataren är mycket mer kraftfull när du är 12 volt. Jag är ingen expert på motorer, men det låter bra. Det är också bättre fläktar som är enklare att reglera med 12 volt än med de tidigare modellerna. Sen har de då lite andra funktioner här, ska vi se. Dels då har de då en spak här nere som gör att man då kan då fördela om luftflödet inne i grillen. Det syns ingenting, jag har tittat, jag har försökt förstå. Men med den här spaken då så kan du då, beroende på vilken hastighet fläktarna, vilken temperatur du har etc. Så kan det vara så att man behöver då justera lite grann för att då få ett bättre flöde i själva grillen. För är det låg temperatur, långsamma fläktar så kommer flödet på ett annat sätt. Hög temperatur, snabba fläktar så har vi en annan karaktär på själva grillen. När vi ändå är här nere och tittar så har vi då en lucka här nere där man då kan då dammsuga bort all aska efter grillen är kall, självklart. Vi vill inte sätta dammsugaren på eld. Den är tystare, i och med att det är 12 volt så är den tystare, den är stabilare. Jo, apropå stabilare. Här nere så har de ökat vikten. Man kan ju tycka att det är liksom inget bra. Ja, välkommen. Man kan ju tycka att det är inget bra att det liksom är att en grill har blivit tyngre. Men faktum är att just här nere så har de lagt på hela 20 kilo på den nedre delen för att det ska bli stabilare. Så att uppenbarligen då så var den gamla grillen alldeles för lätt. Så att nu är det då liksom en tung bjässe, kanske inte för tung, men den är redig och den har också då så här gummihjul som gör att den då kan rullas lättare då i trädgården på stenplattor och skivor och liknande.
Priset på den här, ja, i Sverige så vet vi ju inte riktigt vad priset är, för att svenska kronan den går ju bara åt ett håll, så saker och ting blir dyrare och dyrare. Men i euro så ligger den på 1399. 1399 euro. Rak växelkurs 10 spänn, så borde bli 14 000. Så vem vet, någonstans kanske 25-30. Nej, jag bara skämtar. Men kanske 15. Jag har ingen aning. Det är upp till den svenska importören att sätta de priserna. Snyggt! Bra jobbat! Så här har vi då en Davy Crockett, som sagt var, härliga namn. Det är en liten bordsgrill, men det var inte den jag ska prata om, utan det är den här påsen. En nyhet för nästa säsong är att vi har då en premium apple-blandning. Det är tre olika sorters pellets i den här påsen. Och det där med olika sorters pellets, eller de här blandningarna, det är så att på fabriken de har i USA så har de då gigantiska silos. Så att de har då olika då träslag eller olika pelletslag då i olika silos. Och sen så kan de då ratta in och säga så att ja, vi tar 40% sånt, 40% sånt, 40, 80, 20% sånt och så blir det 100. Så vi kan ha flera olika typer av träslag i en och samma påse. Och det här är då till skillnad då från andra tillverkare där de har då gigantiska silos med, jag kanske får skit för det här när jag säger att det är sågspån. Men ni förstår vad jag menar. Och så tar man då de här olika typerna av sågspånen och sen så blandar man ihop det där och sen pressar man ihop en pellets. De här gör inte på det sättet utan de pressar ihop separat och så gör de blandningen i påsen. Vad som är bättre och vad som är sämre, det är upp till dig som konsument. Jag vet inte riktigt. Jag har inte testat de olika sorterna. Men det här är i alla fall en nyhet. Men, och det, vi måste bara lyfta ner den här gigantiska påsen. Oops. En picknickgrill. Picknick. Pizza. Häng med. En sockerbagare, han bakar hela dagen. Ja, jag kan inte, jag är sådär typ, ja. Det jag försöker säga här helt enkelt, det är att man kan baka pizza. Titta, vad häftigt! Så det man gör här, man tar ut grillgardet, man tar ut allting och sen så sätter man fast den här direkt på lågan. Så här open air, eller open flame heter det. Så man sätter in då grillen på 150 grader. Och whips, utav någon magisk grej, så blir det 300 grader i grillen. Eller rätt sagt, det blir 300 grader här inne. Så att du kan göra då perfekt pizza i den här pelletsgrillen. Det är jättehäftigt. Andra grillar, jag har inte sett den här tillbehöret någon annanstans. Men andra grillar, där lägger man bara liksom en platta på gallret och sen så hoppas man att det blir tillräckligt varmt. Men just med den här funktionen så blir det riktigt varmt. Och vad är det för grill vi står framför då? Jo, det är en Daniel Boone. Faktum är att det här är den gamla versionen. Och den säljs fortfarande. För att den är billigare, det har inte så mycket funktioner och liknande. Men här borta så ska vi titta lite grann snabbt. Så den här Daniel Boone, det är den här nya versionen. Jag tänker inte säga någonting om den här. Ja, det är säkert. Faktiskt kommer inte göra det. För faktum är att vi har en länk här nere där vi har gått igenom hela den här grillen nu i februari i år, har jag för mig. Det känns som en evighet sedan. Men när den här kom så var jag då hemma hos Johan Magnusson där han hade precis fått en av de första tre i USA där han testade den. Självklart, jag testade den. Vi gjorde en film. Det finns en länk här nere. Så vi tänker inte prata mer om Daniel Boone, den nya versionen. Men det jag tänker prata om, det är att vi rundar av den här filmen från Green Mountain Grills här. Det här är då jättetrevligt. Jag älskar amerikanska produkter. Det är liksom så härligt. Jag har precis liksom lärt mig ännu mer om de här produkterna. Det är jätteroligt att se vad som kommer och det som redan finns. Så är du intresserad av pellets och ja, pelletsgrillar och allting, gå in och följ oss då på våra olika sociala mediekanaler för att vi kommer prata mer pellets. Jag har tjatat om pellets flera år men ännu inte riktigt satt mig in i det för jag har fortfarande inte någon pelletsgrill själv ännu. Men i alla fall,
Den här filmen sponsras av grillskolan.se. Så att om du vill lära dig att bli en grillmästare så kan du göra det. Gå in på grillskolan.se, registrera dig så får du se några demofilmer. Och när du har gjort det så kan du också registrera dig för att gå hela kursen. Och då kan du bli en grillmästare utan att lämna soffan. Det är väl bra va? Tack för det. I alla fall, följ oss på våra sociala mediekanaler. Vi finns på Facebook, Instagram, YouTube och självklart så finns vi också på webben. Dela med dig, skriv kommentarer, ställ frågor och vi älskar att få feedback och återkoppling från dig som tittar. Tills vi ses igen, grilla lugnt. Hej då!